Eurovisie Songfestival kunnen rekenen op een grote carrière. De Zweedse winnaars van verleden jaar braken na het festival van het ene uur op het andere door op de internationale markt. Sunshine, beaches and sea.
Och då jobbade ni väldigt nära publik och träffade folk och sådär. Ja, men det gör ni nu också, men jag menar, träffade er publik. Saknar inte den, den där publikkontakten ibland? Jo, jag gör det väldigt mycket. Det gör du? Ja. Just det där att man kunde gå och prata med dem efteråt nästan. Mm. Det är klart, det saknar man ju. Men å andra sidan så är det ju enormt att bäras fram av en publik på kanske 15-20 000. Det är ju... Ja, men det blir så sällan. Jag menar, det är från er turné. Det blir för sällan. The album from ABBA. If you change your mind, take a chance on the first thing in line. Take a chance, honey, I'm still free. Their latest album is the album. Thank you.
I'm Bjorn. And I'm Agneta. I'm Frida. And I'm Benny. We're ABBA, saying thank you for the music and goodbye to the 70s. Number 1. Competition every year among groups and solo artists, and we won I think the silver prize this year, one of the best groups in German. Congratulations. Thank you very much. I can see that it won't be long
Way. Can't you go that way? But it's written, don't